Ja, eh, ni har sett honom som raggare, Engel, programledare, regissör... Multimiljonär. Peter Settman har arbetat i TV tv-branschen i mer än 30 år. Men I kväll är det premiär för humorprogrammet Hur svårt kan det vara? Ja, Hur svårt kan det vara? Här. Mm. här har vi kvällens panel. och Jag tänker som så, att jag behöver er hjälp. Eller Hela Sveriges rättsväsende behöver faktiskt er hjälp. Om man sitter i en bil och kör för fort vad ska man få för straff då? Om man kör för fort, så kommer polisen. Ja. och typ sätter den i fängelse, tar ens körkort och ger det till någon annan som inte kör så fort. Right. Hur länge ska man få sitta i fängelse? Utan mat i 20-50 år. Shit, då kommer jag att vara när jag, väl kommer ut. Det är ju... jag tror att man får kaffe där. Att man får kaffe. Det var ju ett utmärkt förslag. faktiskt. Ja, Det är det, är, det, är det som händer i programmet. Ärligt mm. talat. Det är, är nån som säger att av dårar och barn får man veta sanningen. Mm. Och Jag skulle säga att det var så. Eh, jag, jag sitter där med min panel och ställer alla möjliga frågor. Och Ibland är ju svaren helt sådär. Men... Men, men oftast så fanns det ett visst så här, ja det är inte så dumt det Nej. finns en logik i det. Hon har ju plockat upp att kaffe är det roligaste man har som vuxen också. Ja. ja har man det så blir man glad Har man kaffe då behöver man inte äta? Nej. Det har man ju hört. Ja. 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 Ja, vad, ro, vad roligt att se tillbaka i rutan också. Det var Ta ett tag senast. Ja. Det, ja det har det varit. Eh, ja, ja det är det faktiskt. Mm. Det har jag inte tänkt på själv men det är. Det är, några månader. det är Några månader. Det är några månader. Det är några år faktiskt. Ja. Men det här med att jobba med barn, det måste ju också ha varit, inneburit vissa utmaningar. Ja. Vilka då? Jag, jag, för det första, jag har, jag har ju inte röst med, med barn själv. Eh, men jag, då kan man ju uppfostra sina barn. Alltså är det stökigt vid frukostbordet ska man säga nej, nu räcker det. Nu, nu, du vet. Om, ah. Men det säger man ju inte som programledare. Det spelar ingen roll hur det var i soffan. De var ju rara, söta. De var som Gremlins. Kommer 80-talet en film? Ja. Jättesöta, lurviga saker, men om de fick vatten efter midnatt då blev de monster. Så var det... <låder> var det så hela tiden? Nej, ja. men ibland. Vi satt ju och in det här programmet. Kände du så här? Nej, men ibland. Jag märker att jag känner som att jag sitter i terapi. nu. Det kanske kommer komma för mycket nu. Men, men då var det att... att de svarade jätte, jättebra och, och med bra energi. Men sen efter ett tag så hade vi nått peak på koncentration. Och Då är det ju någon som bara... Så här. Och, bara dra... och då sitter jag så här. Om du bara sitta kvar i soffan så ska jag, så ska jag bara ställa en fråga till. Och då, när det var som värst Då var det en som var på över, över liksom soffkanten. En satt bara så här och var uttråkad med fötterna. Och den här Fast... mitt emellan, sitter bara och pillar på mig! så här. Fast det men... låter ju som liksom i vår samtid som den bästa eh, så att säga, testen på ja. om det här är någonting som kommer hålla människors uppmärksamhet. Ja. Ja. Eller? Ja, men har de nästa... tråkigt? tror alla andra också nej, men Det har rätt ja. i. Men det var, det, var faktiskt väldigt, det var väldigt roligt, men svår, det svåraste jag har gjort. Ja. Men du, ja. Lyssnar vi för mycket eller för lite på barnen i största allmänhet? i samhället? Det politiskt korrekta svaret är ju så att vi lyssnar för lite på våra barn. Mm. Vi borde lyssna mer på det, på det lilla folket, småfolket. Och på ett sätt är det så, Jag tror vi borde lyssna till behov mer men personligen så, så föredrar jag en värld där vuxna är vuxna och barn är barn. Är du en sträng pappa? Nej, jag, tror inte. jag, är eh, jag vill inte bara säga att jag är sträng, eh, men jag vill vara tydlig. och att det finns tydliga, vad, vad som... Ja, men mycket har jag märkt så här att när, när man börjar så här... Vad tycker du? Ska vi åka till Spanien eller till Gotland? Vill du äta nu eller sen? Det är ju så här... Är jag har sex år? Va? Då vill jag ju typ bara spela spel. kanske. Mm. Så att jag försöker nog vara mer... Så här, vissa beslut tar jag. Jag är som en, en diktator, med lite folkomröstning <laughs> då och då. Ja, en upplyst diktator. Tack. Jag vet att det är bra för dig. Jag vet att, att det här är bra för ja. dig. Tro mig det Du kommer tacka mig när du tar studenten. Men det, det, den, det finns inga inlägg på Facebook eller liksom texter som delar så mycket som de som handlar just om föräldraskap. Mm. Och då är det antingen Skäll på föräldrar som är för slappa eller ja. så är det skäll på de som skäller på föräldrar för för att de är för slappa. Ja, du har rätt. Ja, men nu har det blivit att, nu pratar vi inte längre om, om eller nu ska vi inte säga, men huvudgrejen. Hur det är att, att fostra barn. Det är svårt att fostra barn. Menar, det är svårt att vara förälder. Men jag tänker väl att sunt förnuft. och, och Jag försöker tänka, tillsammans med, med min fru att eh, vårt jobb är att göra dem startklara liksom, som bra människor. Men jag tycker också att jag märker, givet faktiskt att jag har fyra barn... att även om, tro mig, Jag är ganska all over the place, men jag märker att viss struktur en ordning och reda och någonting att hålla sig i, kan vara rätt skönt som barn. Mm. Det här med att är tillbaka i rutan, då, är, är, du, är du beroende av att andra ser dig? Det var ju, nej, om jag, nu, jag, jag tror fortfarande jag är hos terapeuten, för jag vill svara ärligt. Ja, det, det, det är min nya roll. Jag är bra. Nej, nej, jag tror inte att jag är beroende av det. Jag vågar nog påstå att jag vet att jag inte är beroende av det. Däremot så uppriktigt tycker jag att det är väldigt roligt. Det är någonting speciellt med, med tv-programmets nerv som är väldigt direkt. Väldigt, man känner att man har lyckats göra någonting. Det är ett start och ett stopp. Jag tycker att det är roligt. Och det här projektet det här, Hur svårt kan det vara? var en väldigt rolig programidé. Mm. Så där, då, var det, då var det inte svårt att tacka ja. Många har ju sett dig framför kameran men du har ju haft ett mindre imperium inom tv produktionsbolagsbranschen Och mm. sålt och köpt, Du behöver väl egentligen inte jobba för pengarna? Så att säga. Nej, nej eh, jag behöver inte jobba, men, men jag tror att, att jag behöver jobba. Jag som person behöver jobba. Det är så nära mitt DNA. Jag tycker väldigt mycket om det. Inte just jobbet som sådant, men det fyller mitt liv med mening. Mm. Och, och Särskilt det kreativa arbetet fyller. har en stor plats. Alltså man, man, man tänker mycket, som jag sen har förmånen att få omsätta i, i, i konkreta saker. Det tycker jag är det häftiga. Ja och Nu har du ju faktiskt... Ett ben i Hollywood. Ja. Det låter väldigt tjusigt. E vad gör du där borta? Nej, ja, nu vi har, sen nu ska vi säga, en månad tillbaka så har vi öppnat kontor i Los Angeles eh, i det nya företag som jag driver, som heter Brain Academy. Det är ett produktionsbolag som, eh, som jobbar med dramaproduktion med någon slags nordisk dna. Kan man säga så. Eh, och det, det finns ett stort intresse för det. Så vi har kontor i Stockholm vi har kontor i Los Angeles. Och så... Siktar vi på att producera saker, allt från humor till drama mm. för en internationell publik? Men om man släpper affärsdelen och mm. går på ditt, liksom, ditt personliga incitament. Mm. Du vill hänga, du vill liksom gå där på Hollywood Boulevard. Och ja, men till en måliska. början finns det en väldigt ja. tjusning, det ska man klara. Alltså, det är en tjusning, det är världens huvudstad när det kommer till underhållning. Det är väldigt häftigt. Men jag märkte nu, nu har jag varit där fram och jag åker fram och tillbaka, att senaste gången, då var det lite mer så här. Ja, nej, ja. Så att Allting har ett nyhetens behag, men sen blir det också en vardag. Mm. Men jag, jag, vi får se. Om något år så får vi utvärdera. Men det är väldigt ambitioner. Mm. Ja, ja, vad ska du göra för film? Är det liksom Oscarsfilmer? Eller är det mera Nej, varför, skulle det varför skulle man inte vilja göra det? Um, nu säger jag inte att målet är att jag ska oscars Jo, Jag är det. Så är det jag har jobbat jättemycket med underhållning jag har jobbat med många olika typer av tv-genrer men drama har jag inte jobbat så mycket med. Och Både långfilm och tv-serier är det som vi ska göra. Och Det är fantastiskt roligt och det går, det går förvånansvärt bra mm. givet att vi är ett nystartat gäng från lilla Sverige. Men vi får väl se. Om ett år kanske jag sitter här och pratar lite mer så här för att... Det är så svårt med det svenska språket. Ja. Det, du börjar tappa lite nu. I alla fall. Ja, det, jag flyger och far väldigt <laughs> mycket över gränserna. Roligt <laughs> att ah, ha säga. det här. Och <laughs> ikväll alltså eh, Hur svårt kan det vara? heter ja. programmet som har premiär. Nå, är det någon fråga som vi ska lyssna efter extra noga? Eh, jag, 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 vet, jag vet inte om det är med i kvällens program, men det kom väldigt bra svar på frågan. Jag ska löneförhandla med min chef. Är det någonting jag ska tänka på? Och då kan jag säga att barnpanelen hade väldigt många bra förslag. Tack så mycket! Jag ska definitivt <laughs> lyssna på det. Ja, ja, det. <laughs> Tack så mycket. Tack.